Det är riktigt kul är det. Det är att få den chansen att göra reklam för våran platta dels och visa oss för hela Sverige. Det är hur stort som helst. Den är väldigt influerad av amerikanska high school filmer. Du vet det här traditionella kärleksparet som är lite udda fast egentligen så ja, det går inte fast de vill gärna att det går. Vi är idésprutare, vi försöker få det bästa möjliga. Men det håller vi hemligt tills vi nu. De var ju här från Melodifestivalklubben nu och de ville att vi skulle ha tajta kläder på oss i alla fall för att gynna HBTQ-publiken. Så det är att vi ta din beaktning. Det är bra tips. Vi tar alla tips vi kan. Alltså alla grupper, alla röster är ju välkomna. Så att säga. Fokus, fokus, fokus och bara ha riktigt kul. Ja, bara köra. Ja. Det har alltid funnits i bakhuvudet någonstans att komma hit faktiskt. Det har ju varit ett mål. Ja, så att det är så skönt ett mål som har uppnåtts. Ja, för att man har jobbat väldigt målinriktat till det. Precis. Underbart. Ja. Äntligen.